efter ett litet uppehåll så kommer han tillbaka som en vinnare. Kentucky River, hur kändes det där bakom? Han kändes jättefin. Var det så genom hela loppet? Förlåt? Kändes det så hela loppet? Ja, hästen kändes fin hela loppet. Det gjorde han, kändes fin både före och i loppet. Hur var det taktiskt då? Det kändes som att du hade lite svårt att bestämma dig vilken väg du skulle ta. Nej, det är klart det var ju ett val där när Magnus kom, men det var så lite hästar, det var bara order bara fax bakom, så att jag förstod att han skulle försöka hålla mig fast, men som sagt det kändes som det skulle vara svårt med när och med att det var bara order bara fax bakom, så att tog väl en liten risk då, men risken kändes ganska liten. Jag förstår. Hur kändes det genom slutsvängen då? Nej, hästen kändes väldigt fin, och men sen vet man ju aldrig riktigt för de andra har sparat, och Lara bokade bara starta en gång på väldigt lång tid, men Timon kan ju sätta dem i ordningen då. Hon var ju väldigt bra med tanke på hur lite hon har tävlat på de sista två åren i stort sett. Ja, men verkligen, det var en imponerande avslutning, för det gick fort över upploppet. Ja, de gick fort. Du, om en liten stund är det Margareta Thomas som gäller för 20:e raka. Hur är känslan inför det? Ja, man har ju alltid förhoppningar med henne, men hon har ju dåligt läge då, men hon brukar ju göra bra lopp. Hoppas att hon är lika bra som man brukar, så hoppas jag att vi ska kunna vara med på målfotot i alla fall. Låter bra, Jan. Stort grattis. Tack.